Ny dag, ny destination, nytt umgänge. Vi har anlänt till Bali och jag har tyvärr inte filmat så mycket idag. För jag har åkt in på sjukhuset med akuta öronproblem till det. Så jag käkar en jävla massa medicin. Får inte bada och sånt på x antal dagar. Men som det ser ut nu så har vi... Vad händer, Jinse? Vad händer? Va? Vad händer? Häng bara. Det är villa. Det är villa, det är häng. Det är... När läggs vi åker upp typ på en månad? Ja. Om ni är så jävla snabba så hinner ni komma hit. Jag klippte. Han klippte. Vi har även två nya medlemmar idag. I know how it feel to wake up fucked up. Pockets broke as hell, another rock to sell. People look at you like you's the user. Selling drugs to all the losers. Mad Buddha abuser. But they don't know about your stress-filled day. Baby on the way, mad bills to pay. That's why you drink Tangerine. So you can reminisce and wish you wasn't living so devilish. Shit, I remember I was just like you. Smoking blunts with my crew. Flipping over 62s. Cause GED wasn't B.I.G. I had to get P.A.D. That's why my mom hate me. She was forced to kick me out, no doubt. Then I figured out Nick's went for 20 down south. Packed up my tools and my raw power moves. Block 19 for cast getting flower moves. For Trump's trying to stop my flow. And what they don't know will show on the autopsy. Went to see Poppy to cop me a brick. Asked for such a Simon, he wasn't trying to hear it. Smoking mad Newports cause I'm doing court for an assault that I caught in Bridgeport, New York. Catch me if you can like the gingerbread man. Nej, ni får fan ta vad nog alltså. Andra dagen i Bali och vi rör oss ner mot beachen. Ska jag bara ta det lugnt idag igen. Efter gårdagens bravader, ni såg ju själva hur det slutade va? Men idag får vi ta det lugnt och sola och smörja in och sagt så man inte bränner sig. För då blir det inte bra va? Nej, nej. Det blir... Jag och Max går ju på antibiotika så vi får inte göra någonting nu. Vi får ju bara gå typ. Ja, bara gå. Jag får inte ens bada. Jag får inte göra det. Men jag är glad ändå. Skål! I got my honey on the Amtrak with the crack and the crack of a ass. 2 pounds of hash in the stash. I wait for honey to make some quick pass. I told her she could be lieutenant. Bitch got gas. At last, I'm literally lounging black. Sitting back counting double digit thousand stacks. Had to re-up, see what's up with my peeps. Toyota dealer gone, had it cheap on the Jeep. See who got smoked, what rumors was spread. Last I heard I was dead, with sticks to the head. Then I got the phone call, it couldn't hit me harder. We got infiltrated, like Nino at the Carter. Heard tech got murdered in a town I never heard of. By some bitch named Alberta, over nickel-plated burners. And my bitch, swear to God she won't snitch. I told her when she hit the bricks, I make the hooker rich. Conspiracy, she'll be home in 3. Until then I looks out for the whole family. A true G, that's me blowing like a bubble in the everyday struggle. Ny dag, ny strand. Gubben ska surfa, jag ska inte bada. Berätta lite kort om planerna. Hur ska du ta vågen? Hur ska du, vad är det för taktik idag? Nej, jag har ingen taktik. Du har ingen taktik? Jag bara åka med vågen liksom. Du bara kör alltså? Go with the flow. Hur tror du att det kommer gå för de andra? Det är ju ändå Jeppe och Fabbes första gång va? För jävla dåligt tror jag. Nej, jag skojar bara om det. Men du är ju kameraman ute på havet idag. Ja, det är jag. Så ni kommer få se. För er som inte visste det så Lundberg och Vigander har ju redan fått den här instruktionen som Jeppe och Fabio har just nu. Så de är ute och surfar själva ute på djupvatten. Så här ser det ut när de surfar.
gått för oss nu när vi är trötta och slitna, gubbar? Tycker ni? Blandat i ett. Vad sa du? Blandat i ett. Nu funderar vi lite. Jeppe sa precis blandat och gett, säger man så? Aldrig hört innan. Inte jag heller, det låter ju helt sjukt. Den som kommenterar nere för om man säger så lite. Blandat skojar eller? Jag har fan aldrig hört det. Blandat gett låter helt sjukt. Jag gick idag blandat gett. Ja, vad fan menar de med det? Ingen aning. Utvilad, frisk och god som fan efter gårdagens surfing. Träningsverk idag eller? Träningsverk, nej. Nej. Skavsår. Skavsår, ja. Men berätta lite kort vad jag är idag. Vad hände? Idag är det moppe som gäller. Exploring the island. Nu får vi se vad Bali har att erbjuda. Mm. Är det vulkanen som är det bästa? Är det stranden? Är det djungeln? Eller är det något helt annat? Är det vägarna? Landskapet? Vi vet jag inte. Jag tror vägar är det bästa. Jag tror dock att... jag tycker att befolkningen är så jävla snäll. Så vi får se nu hur går det med. Häng med på första berättan. No, thank you. Vi ska ju ha det, men vi har redan förbokat. Jävlar, ser ut som jag har bränt mig som en... Men jag har inte det faktiskt. Vi gör så täcker vi, så syns inte så sjukt ut. Men var båda som ni såg, nu börjar regna. Så här är det Bali. Sol först i en sekund, sen ösregnar en sekund. Nu har vi satt oss under ett berg. Lite uppdatering. Regnet fortsätter och vi måste försöka ta oss härifrån, så vi... Vi kör nu. Suicide mission, yep. Kan man inte filma så mycket för det är halt och satan. Ny dag, ny villa. Vad tycker vi? Än så länge? So far so good, eller? Ja, riktigt bra. Ja, riktigt bra faktiskt.
Bra välkomnande också. Bra välkomnande. Ja. Av oss. Vad är kommentaren då? Kommentaren är att vi har det för jävla bra just nu. Det är bara att göra det. But if you calm me down, I'll be on my way, yeah. What I gotta do for you to banish all the trust issues? All I wanna ask, shorty, is why you acting long when I'm all without you, yeah. All old ass niggas wanna fuck now. I hold you tighter to my body when we fuck now. So you be feeling like you'll never be alone, yeah. Fuck you twice by the night time, six if you want. If it's a game, then I'm sitting on the court side. Smoke your merry, let you play while I'm getting high. Insecure, but secure that you're mine, girl. Don't give a fuck about your friends, yeah, you're mine, girl. Handen genom håret, vad ska vi göra idag? Vi ska till vattenlandet. Vattna? Omtagning, va? Vart ska vi? Vart ska vi? Vart ska? Vi ska till vattenlandet. Vad gör du, vadå? Bada. Vad fan, vi ska ju dampa lite, vi ska lika av oss. Stickar du lite dammsugare då? Ja, riktigt dammsugare. Jag får bada då igen, så nu kör vi. Nu har väntat en vecka, så... Titti! Vad dricker du för vatten? Nej, jag har inte vatten, jag har bara plockat. Ja, du har bara plockat. Fuck you right girl, I'm not in a hurry. Oh, we could do this all day, yeah. I'll let you know that I'm okay, yeah. You say you're tired of feeling lonely, yeah. But I got what you need, shawty, yeah. Rolling up the remedy, shawty, yeah. Now we blowing on a sweet, shawty, yeah. And we could do this all week, shawty. I know that you miss me when I'm not around, girl. I've been too busy recording these lines. Just hate me or love me, just make up your mind, girl. You always hating when I ain't got time for you. Oh, when I ain't got time for you. Girl, I'ma make time for you, yeah. Even though I ain't right for you, yeah. All the things that I do for you, yeah. You still looking brand new, girl. Yeah. You say that you're too attached, but I think that's a lie. Cause I'm the one who's too attached. Yeah, I'm the one who's too attached. You say you're afraid that I will leave you on your back. I'm the one who's too attached. I'm the one who's too attached. Don't try to act like you don't know where we be, neither. We in the club all the time, so pop off. Shady aftermath. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to fill a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Yeah. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you select like Eminem, you get plenty of groupie love. But homie, ain't nothing changed, bros down, cheese up. I see exhibit in the cutting, man, roll them trees up. Bro, if you watch how I move, you mistake me for a player pimp. Been hit with a few shells, but now I walk with a limp. In the hood. Tjena Logan, nu är det lördag och det är Silent Day till dig. Det är fredag, det är fredag. Semesterkänslan har stått in, så nu är det... Vad är det? Det är bra häng. Men hallå, sätt dig ner. Veckans idiot. Där borta.
in the club, it's on. I'm with my eye to check, so she's mad, she gone. Hit the groove for a vibe, man. Just let it go. Talking about money, homie, I ain't concerned. I'm in the club, bottle full of water. My mind's got what you need. If you need to fill the bars, I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come get me a hug. You ain't in the getting rough. Efter gårdagens bravader så ger vi oss nu ut på nya äventyr. Vad händer idag? Vi ska hyra ett par moppar och så ska vi åka till rafting. Vi ska rafta. Innebär? Åka en liten gummibåt i en. Then you should love it. Way more than you hate it. Oh, you mad? I thought that you'd be happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good life. Moved out the hood, now you tryna pull me back. Right. My joint get the bumpin' in the club, it's on. I'm with my eye at your chick, so she smash, she gone. Hit the roof on fire, man. Just let it burn. They're talking about money, homie, I ain't concerned. I'm a take club, bottle full of bub. My mind's got what you need. If you need to fill the bars, I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug. Don't try to act like you don't know who we be, neither. We in the club all the time, so pop off. Shady aftermath. Ja, nu är det avslutat, Jimse. Raftingen avslutar. Jajamän. Vad tycker vi alla? Så jävla bra, det var det roligaste jag har gjort. Var det så? Ni är där hemma i Sverige missar något. Tycker ni där borta i hörnet, vad tycker Björn? Ja, det var så jävla kul, va? Ja, det var det. Det var helt fantastiskt. Bara glädje. Sist i hörnet då? Buffén var det bästa. Välkommen till Gilly, vad har vi för väder? Vi har strålande åskväder. Strålande åskväder. Vad har du med väskorna, Felicia? Är de blötta? Vad tror vi om packningen? Vi får hänga allt. Vi får hänga allt på tork, va? Ja, men det har vi. Vi vet inte om det blir mer vloggar. Datorn kan ha varit sönder. Vi får se när vi kommer hem. Vi vet inte. Det är min dator. Nej, men problemet är att... Jag tar bort den här skiten. Jag vill inte vara med. Nu så har vi hamnat på en reggae-bar här. Ingen kommer höra. Ingen kommer höra. Då har vi hamnat på... Dagens plan. Nu ska vi hyra cyklar och så ska vi cykla runt på ön. Vad har vi för plan? Vad ser du fram emot att hitta idag? Jag ser fram emot att hitta lite fin natur. Fin natur, fina stränder kanske. Lägga sig sola bort den mitt randen. Nu så här, pressar de sista dagarna innan vi ger oss hemåt. Så ser inte jag. Vem
var förklaringen, vem gjorde fel? Kort, vad hände? Vi trampade fort, vi körde för snabbt. Jag har trampat fort. Du är för aggressiv. Nej, för dålig cykel. Dålig cykel, dålig cykel. Varför kommer ni typ en timme senare? Ja, kedjan har ju då hoppat ur. Men ni kan fixa det själva. Ja, vi klarar det varje gång själva. This love is this love is this love is this love that I'm feeling. I wanna know, mountainbike-killen är framme. Ja. Och Sofia, vad befarar vi? Vi befarar ett jävla oväder. Wow. Alltså, men det är inte ljust och tack vana efter gårdagens ankomst. Precis. När det började spöregna. Vad säger ni där bak i tandemgänget då? Tillfället översvämning på Gili. Översvämning, regnat hela dagen som ni såg tidigare. Så nu ska vi gå och äta, så här ser det ut. Poncho! Poncho! Ingenting! Jag vill se på er, gänget! Jag vill se på er! Vad är det? Kan du spara den här bilden sen? Ja, det var en video! Hej! Det går! Max, kan du ta en bild och sen spara den? Nej, okej, vi bangar den. Jag vill se på vloggen! Okej! Ny dag, ny fris. Vad ska vi göra idag? Vi dyker ner till 30 meter. Dyker ner till 30 meter. Taggad? Oh ja, oh ja. Du som är rutinerad, du kommer att gå för oss. Jag tror att ni klarar det ändå. Fast det var ett tag som vi gjorde det faktiskt. Men vad kommer vi se där nere på 30 meter? Jo, man har ju hört att man kommer att se haj. Hundpadder. Kanske en fläckfisk. Just det, och ett vrak också. Ett vrak. Men det var oklart. Och så är det bra, jag lyckas filma under vattnet. Men så här ser det ut. Somebody, yeah. I really need somebody, need somebody, need somebody. Need somebody, need somebody, need somebody. I really need somebody, tell me you're that somebody, yeah. I really need somebody, tell me you're that somebody, yeah. I really need somebody, need somebody, need somebody. Need somebody, need somebody, need somebody. Nydykta och klara. Hur gick det för oss idag? Svinget. Svinget. Hur djupt var vi nu, Jeppe? 48. Men vi behöver ta över 30 meter, 30 meter. Vad var speciellt nere på 30 meter? Vi såg ett vråk. En, vad heter hon? Och en sjöbara. En turtle. Vi som var lite stressade, jag och Fabbe och... Vad är Sofia? Där borta. Vi var tvungna att gå upp lite... Vi hade killar uppe på 5 meter. Ja. Men vi var tvungna att gå upp lite tidigare så vi missade sköldarna. Vi kunde sola lite mer. Ja. Right. Så nu har vi bokat ett nytt dyk om 2 dagar, så får vi hoppas att se ännu mer turtles. I really need somebody, tell me that somebody, yeah. I really need somebody, need somebody, need somebody. Need somebody, need somebody, need somebody. I really need somebody, tell me that somebody, yeah. I really need somebody, tell me that somebody.
sända henne hit umgänge. Vad ska vi göra idag? Vi ska åka på en liten båttur. Vad kommer vi upptäcka? Sköldpaddor. Paddor, ja. Sköldpaddor. Ja, ja, vi ska simma med lite sköldpaddor. Ha det gött. Upptäcka lite nya öar och ja, se hur det går. Diket, sista äventyret. Idag taggar vi. Idag är det sista. Vad kommer vi se idag? Idag ska vi åka till Turtle Heaven. Förhoppningsvis ser då sköldpaddor. Turtles. Annars stora som små, små som stora. Kanske en haj, kanske inte en haj. Vi får se helt enkelt. Ja, jag vill se. Har jag nästan mindre hår än dig nu, Fabbe? Jag har nästan inte alls mindre hår än mig. Vad fan är våra hår då? Jo. Nu ska vi köra. Hej då, vi ses hej då. Watching det här är vår taxiförare. Vi ska in tillbaka till en villa nu. Ja. I Canggu. Ja, nära. Så. Nära Canggu. Så, ja. Jajamän, vi ses. This. Vet du vad? Nu är du med på vloggen.
Skit i han som aldrig ringer. Du har Tinder om du så. Hallå. Vloggen. Är det Max? Jag har tagit över vloggen. Det är det. Albin är inspirerad. Om ni tycker jag ska tatuera mig eller jag rakop. Nej, rakop. Laser eller tatuering. Annars kukar vi inte. Lämna en tumme upp i kommentarerna. 20 upp till himlen. Och vi ska ingenstans ändå. Klockan är nu 00:44. Och det är dags för oss att gå upp. Kolla hur de mår här borta. Vaken. Okej, hej. Ja, we're ready. Okej, nu är vi i base camp här. Nu ska vi börja gå. Vad säger du? Åh, där är du. Klockan är kvart över tre. Ja, taggar börjar gå. Ja. Vi är redo med ficklampor och skit. Så häng med. För berget. Men det är inget problem med den här utsikten. Inte dåligt alls. Gänget är lite efter, men vår guide är snabb i alla fall. Vad blir det idag då? Lasagne. Gud. Är det inte dags att störa nu, Vata? Ja, fan, förlåt. I try carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel. Stay forever this young. Not afraid to close my eyes. Life's a game made for
Funderat på resa, funderat på att upptäcka världen. Gör det bara. Det är så jävla häftigt. Det är så sjukt häftigt. Och man har varit med om saker man kommer minnas hela livet. Så samla upp ett gäng kompisar. Njut av resan. Det var det bästa jag gjort. Like attack. Want to see you back. Vi tackar så hemskt mycket för den här resan. Gubben har anlänt. Till kalla Sverige, så tack för att ni har kollat på alla Max bra gjorda vloggar. Så... Tack för kaffet, va? Ses vi nästa resa. Ja, ses nästa resa. Ja, precis.